Tagning. Där kom han, ser du. Hur ser det ut? Det ser ganska bra ut, tror jag. Det ser kanske lite på granske på så kan man kika lite mer. Den har den bara tavla. Nej, kom. Nej. Ja. Va? Är du nöjd? Ja. Då har vi bild här på gjutan. Är du nöjd? Ja. Ja, bra. Ska vi stänga av? Ja, gärna. Ja, visst. Jävlar, vad snyggt. Det är det bra. Fy fan vad snyggt. Det är fan vad snyggt. Kolla. Ja. Ja. Så där då. Så. Tar vi en sån här runt så här. Tar vi med hunden där. Då går vi runt så. Och så får du med den här, får du med också. Så. Det här är bra. Det är bättre än förra. Så. Det är friskt.